Jag kanske inte har sagt det än, men den här videon är, eller jag har inte sagt någonting. Hej och välkommen till en ny vlogg förresten. Vi är i London! Woho! Yay! Nej, inte med skorna! Så där, då har vi kommit fram till hotellet. Vi bor på Citizen M som vi gjorde i Köpenhamn, för att den här videon är i samarbete med Citizen M. Och de har så mycket bra hotell runt om i världen, så att när jag såg att de hade i London så var jag absolut tvungen att fråga om vi kunde få komma tillbaka hit. Så att, så glad att vara här. Nu är disco bakom mig. Det är väldigt modernt det här hotellet. Wow! Så vi ska bara droppa av våra grejer och sen så ska vi gå ut och käka lunch. Vi bor i Shoreditch. Det är fint. Vi bor i Shoreditch, så att det finns massa nice ställen runt omkring här, så att det är så bra. Men de har flera hotell i London, men vi valde det här. Så nu ska vi käka lunch. Tjo, häng med, London! Ut på tur! Woop woop. Redan gjort oss hemma i staden. Kolla vad coolt! Okej, vi ska äta lunch här nu. Jag har varit här förut, man har ätit frukost, men de ska ha lunch. Jag hoppas det finns plats, vi har inte provat. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja, okej, okay. Nu ska jag tydligen prata lite här, men jag tror inte man hör någonting. Vi är på mission. Vi ska äta lunch. Vi har inte beställt den, men vi är väldigt hungriga för att det är 4 fransk tid. 3 i här. Vi är ett lunch här. Ja. Det här ser inte mycket ut för världen, men fantastiskt. Alltså det är... Jag är så glad att vara här. Vi bor ju i Shoreditch. Shoreditch är ett kvarter som jag inte känner till jättebra. Min brorsa bodde här ett tag, tror jag. Men Paul bodde här också när han var ung. 10 år sedan. Men så mysigt, så fint. Nu ska vi gå och ta en kaffe. Det är jättemörkt ute, men klockan är bara 4. Så att vi ska ta en liten kaffe och promenera. That's it. Oh my god, Christmas is here! Nu ska vi gå till Harrods. Jag är så taggad på att gå till deras julavdelning och köpa julgranskulor, för det gör vi varje år. Hela vår julgran är full med Harrods kulor. Det är lite tacky, men det är också kul. Så vi ska se hur de ser ut i år. Hallå till alla er som kommer ihåg när jag jobbade på Fashion Week. Alltså, de här klänningarna har jag fittat 400 000 gånger. Samma klänning. Jag kan klippa in bilder kanske om jag orkar. Gud vad roligt. Jag har provat någon av de här till och med. Christmas! Det här är patetiskt nog vad jag kom hit för, men jag är så glad. Yay! För att hitta dem. Okej, nu har vi kommit tillbaka till hotellet, tagit en nap. Vi dock, det blev man typ tröttare av, så att nu vet jag inte riktigt hur vi ska orka gå ut. För att vi
gick förbi en restaurang och bokade bord till 21.30, vilket är om 10 minuter, så att vi måste verkligen gå. Men gud, alltså jag känner mig nyvaken typ. Men, jag måste visa en grej. Kolla vad gulligt, jag sa att vi var här för att det är min killes födelsedag, och då hade de tagit det här till vårt rum. Vi hade inte ens märkt någonting. Så gulligt, så vi har så här gratis dricka på hotellet. Lite såna här, skitgott. Så gulligt, verkligen. Vi ska äta här. Japanskt, ser väldigt party ut. Vi har noll energi, men det får vända. Well, I'm glad it's you to get back. Hem. Klockan är sent. Nej, det är inte. Klockan är 12 här och 1 för oss, och vi har gått hela dagen, så att vi är tired. Vi hörs imorgon. Så vet du vad kan säga? Godmorgon. Godmorgon. Nu har vi sovit ut. Så skönt. Klockan är lite efter 10. Vi ska gå och äta en snabb frukost på hotellet, för vi har hotellfrukost included, bäst jag vet. Och sen ska vi gå och kolla på lite vintergrejer som jag sa igår. Och sen ska vi gå och äta lunch. Och sen ska vi åka till typ Oxford-kvarteret, Oxford Street-kvarteret. Ja, det är planen idag. Häng med. Alltså jag har världens bästa torrschampo, by the way. Jag måste rekommendera. Den här. Så bra. Det ser ut som jag har tvättat håret. Det är något. Nu gjorde du inte det. Okay. Riktig engelsk frukost. Oh, the little havre latte. So nice. Oj, vad gulligt. Vi ska gå och äta brunch här. Hemlig liten mini-trädgård i världens mysigaste område. Det här är London som jag aldrig har varit i. Äppelsorbet med vodka i. Alltså ren vodka. Vet inte varför, men gott. Okej, så området är liksom så här. Och för att komma in på restaurangen så ska man klicka här och bli inöppnad för att komma in. Alltså hur oklart. Jag förstår inte, vi kunde hitta hit. Vi gick i cirklar i en kvart. Nu har vi gått hem. Äh, lunch, det var så gott, så fint. Otroligt fantastisk lunchställe. Jag satt på mig en polotröja under min tröja, för det var fett kallt ute. Och nu ska vi gå ner på stan igen. Gud, alltså klockan är liksom 4, det känns som att det är klockan är 22 typ. Det är då bara min kille som shoppar, inte jag. Fina. Nu ska vi gå och ta en öl här på en pub. Kolla vad jag köpte till Paul igår. Så fin. Födelsedagspresent. I dagens outfit. Jag älskar såna här på hotell, jag vet inte varför. Fantastiskt. Mm. Så här lite, äta vår, vad heter det, saffransbulle från fabrik. Vi har dock klätt oss helt efterblivet idag. Alltså det var lite soligt ute, så vi bara, men gud, det är lite varmt.
tog liksom en lätt jacka och det är så fucking kallt. Vi håller på att dö. Men, ja. Så, nu har vi kommit tillbaka till hotellet. Alltså vi var så jävla kalla så att vi tog varsin dusch. Och nu har jag gjort i ordning för mig för ikväll. Vi ska gå till Sketch som alla i hela världen har varit på och deras kusiner och lagt ut på Instagram. Så att vi ska testa det och se om det är gott och trevligt. Men först tänkte vi gå och ta en drink i hotellbaren eftersom att vi fick två drinkar gratis för Pauls födelsedag. Jag har på mig den här skjortan från Paloma Wool som ni nog har sett i någon tidigare video. Men yes. Hit ska vi! Tjo! Jag tog fisk, jättegott, och mac and cheese. Han bara, det här går inte ihop. Jag bara, jag skiter i. Vad gör du? Vad gör han? Ja, bäst vad gör han? No. Går du upp? No. Upp sosfäll? Hej då, bästa hotellet. Det är vår sista dag, vi ska gå äta frukost nu. Sen ska vi gå till Tate Modern. Idag är det Pauls födelsedag! Men vi åker hem idag för att vi har firat honom hela helgen. Så att, men tåget går vid 16:30 så att vi har hela dagen på oss. Och sen ikväll ska vi gå till på ett restaurang, för det har jag inte gjort hela helgen. Alltså igår, det var så surt. Jag varnar er. Det är jätte... Jag rekommenderar att gå till Sketch, men det kostar pengar. Bara så vet. Det är så fucking fint väder idag. Lite tråkigt att vi åker hem, men vi har fint väder varje dag. Det var tydligen ett bagelställe som Paul brukade gå till när han bodde här för 10 år sedan. Och de finns kvar och de öppnar 24-7 hela dagen. Så gott. Väldigt bra. Väldigt billigt. Tips. Jag har köpt falafel. Det är det största jag sett i mitt liv. Hej Paul! Att redigera den här videon för jag hade helt glömt att avsluta den. Men jag hoppas att ni har tyckt om vår lilla London trip. Vi hade verkligen så himla bra och nu, alltså det var verkligen tur att vi kom iväg när vi gjorde det. För nu så verkar ju allting bli kaos igen överallt. Så att det var väldigt tur att vi kunde ha en så bra semester. Men kom ihåg att prenumerera på min kanal. Kom ihåg att följa mig på Instagram. Kom ihåg att följa mig på TikTok. Så hörs vi i nästa video. Puss!